god morgon från paradiset på Öland. Alltså så mycket som ni har längtat efter Ölandsvloggar så har jag längtat av att få komma hit. Alltså det är fan fantastiskt här. Men just idag när jag tar fram vloggkameran så är det typ molnigt och lite typ duggregn. Man bara, vad händer Öland? Men med det sagt så tänker jag att mamma och Lars är iväg på en cykeltur med barnen. Vi köpte nya cykelhjälmar igår. Så att nu är de iväg på en liten cykeltur. Jag vet faktiskt inte vart de skulle. Om de skulle till Lammen eller om de bara skulle cykla runt lite. Eller om de skulle cykla till mormors grav, sätta blommor. Jag vet inte, men barnen tycker i alla fall att det är dröm. Alltså barnen lever life här. Alltså jag mår så bra i mitt psyke när mina barn får vara här. För att jag ser dem springa nakna, hoppa studsmatta. De bara springer helt fritt här i trädgården. Det är fantastiskt. Alltså det går inte att säga annat att det är fantastiskt att bo i hus. Vad har vi gjort? Varför köpte vi lägenhet? Så börjar jag känna när jag är här. Men ändå inte. För jag känner så här, vi har det här. Vi har Spanien. Då är det väldigt nice när man väl kommer tillbaka till Stockholm att få bo i stan. Och trivs vi inte så säljer vi. Så får det bra helt enkelt. Jag sa faktiskt till John, jag bara, om 5 år John, då kanske det ändå blir hus. Eller vad tror du? Han bara, ja kanske. Men med det här sagt säger jag, välkommen till en ny vlogg. Jag tänker att den här vloggen ska bli uppdelad i några olika dagar. Men vi börjar i alla fall, nu hör jag lammen här. Det går ju några lamm här och kossor där, men det går också lamm här borta som jag tror att de säkert är vid. Jag vet inte, John har precis kommit hem från sin simträning också. Han går ju i crawlskola så att säga här på Öland. Herregud, den här träningen börjar ta kål och hål på mig och vår relation. Men med det sagt så tänker jag faktiskt återigen säga välkommen till en ny vlogg, välkommen till Öland, sommaren har börjat och nu äter vi lite frukost. Hur gick det på din lilla crawlkurs? Det är bra, det är bra. Hur har det gått själv? Du såg att jag pratade med Ramia. Ja. Vi pratade om kampanjinspelningen som ska göra i september. Alltså jag är så taggad. Jag också. Kan du macka till mig? Alltså varför är det alltid så här att John sätter sig vid bordet och bara, kan du göra en macka till mig? Alltså självklart kan jag det. Men det är också bara så här, kan inte jag bara sätta mig ner och chilla? Nej men vad är grejen med att du bara kan sätta dig och liksom sätta dig vid bordet och liksom be om en beställning? Make your man a sandwich. Vad sa du? Make your man a sandwich bara. Men hallå? Ja, det är dig jag pratar med. Ja, jag pratar med dig. Ja. Med mycket ost och mycket kalkoner. Nej men sluta, det är inte ens ingredienser jag har tagit fram. Jag har bara smör och gurka på mina. Jag orkar inte. Ja, vet du vad? Vet du hur det lät igår? Vet du hur det lät igår när jag sa till dig att du skulle hämta godispåsen i bilen till mig? Ja. Hur lät det då? Men vem hämtade den då? Du hämtade den för att jag är höggravid och orkar inte gå ner i trappan en gång till. Då, låt så och gör mackan. Ska jag låta så som du lät? Ja, då ska jag låta så här. Men driver du? Men Kevin, hon vill att jag hämtar dolce, eller vad var du sa det på spanska? Ja, bara, du vet inte vad jag säger. Nej, du snackar skit bara. Men låt samma sak och gör mackan. Han vill ha ost och kalkon. Fan. Gå till kylskåpet. Ost och kalkon säger du? Ja. Det ser jag inte. Jo, där. Ost, smör, kalkon vet jag inte om. Skönt där att börja morgonen utan barn här har jag. Jätteskönt, tusen tack. Jätteskönt. Alltså det är en grej jag vill säga. Innan man fick barn, man förstår inte vad den här egentiden är värd. Alltså det är oslagbart. När då mamma och Lars tar barnen på morgonen och som nu, klockan är 9:40 och man liksom får göra frukost och man hinner kanske till och med få äta frukosten innan de kommer tillbaka. Alltså det är oslagbart. Alltså det går inte liksom att slå om man säger så. För det är fantastiskt. Alltså det är fantastiskt. Och jag älskar alla som är så här, ni vet.
Men vadå, vill inte du vara med dina barn? Eller typ så här, varför ska barnen börja förskolan när eran bebis kommer? Man bara, givetvis ska de det. Alltså det är också så här, det där är så jävla konstigt tycker jag hur man kan uttrycka så. För det är så här, varför skulle det hänga ihop med att man inte vill vara med sina barn? Alltså man är ju trött. Alltså så här, är du liksom förälder själv? Och om du då vill sitta och förneka att man inte blir trött, för jag blir helt slut. Alltså 2 små barn nära i ålder, vi har valt det själva och vi älskar dem över allt annat. Men det är intensivt och det är jobbigt. Och när vi då väl får en till bebis, då, jag är väldigt mån om att få lära känna den bebisen i lugn och ro. Och att barnen då får ha det bra på förskolan, där de får full stimulans, där liksom de får full uppmärksamhet och sen kommer de hem och jag kan lägga den uppmärksamheten jag önskar på Jalen och Ivy. Gud vad du behöver förklara dig själv. Gud vad du behöver förklara dig själv. Nej men det är inte att förklara, jag vill bara liksom förklara hur jag tänker. För att om jag ska lära känna bebis, man ska amma, man ska få hinna vila lite och allt sånt. Då tycker jag att det är väldigt viktigt att, så här, att barnen är på förskolan. Alltså jag tycker att det är jätteviktigt. Sen är det viktigt att man lär känna varandra som familj. Men all den tiden har vi ju. Och vem vet, den här bebisen kanske kommer långt innan de börjar förskolan. Vilket den säkert kommer göra. Så att vi kommer säkert ha mycket tid att bli hemma tillsammans. Här är mina morgontabletter. En järntablett från Niferex, B12-tablett och mitt Levaxin. Alltså jag åt ju de här järntabletterna Sideral. Men det är tydligen mer järn tror jag de här Niferex. Så jag börjar ta dem nu för att det tyckte läkaren, och 2 gånger per dag. Vi har fått upp järnvärdet lite, men det är fortfarande väldigt lågt. Och däremot är även B12 lågt och folsyra lågt. Så det är också något jag behöver äta dagligen nu då. Men de här Niferex-tabletterna, ni som vet, ni vet. Man blir så hård i magen så jag går inte på toa. Och när man väl går på toa så är det kolsvart i toan. Ja, han lyssnar inte. Men Ja, vissa saker ska man inte lyssna på. vet du vad? Du vet inte hur jobbigt det är faktiskt. Nej, jag har inga problem med att gå på toa. Nej, du vet ju inte hur det är att vara höggravid och vara stenhård i magen. Jag kommer aldrig få veta. Nej, det kommer du inte. Du har det väldigt lätt, så du borde ha gjort mackorna till mig. Punkt. Nu äter vi. Där är barnen tillbaka. Hej Ivy! Ivy! Har du matat lammen? Vi kommer mata lammen med knäckebröd. Nej men va? Ska du mata lammen med knäckebröd? Jag köpte mat i Dubai. Har ni köpt mat? Ja! Hej Jalen! Vad är det som växer? Majs. Är det majs? Va? Vad häftigt! Har du sett allt det här på morgonen? Majs. Ja. Men Jag tar majs. åkte du cykel? Var det kul? Då såg vi majsen bredvid dig. Ja, de växte på ängen där. Hej Jalen bus! Hej Jalen! Jag hade också sin grej. Han hade sin hjälm på sig. Ja, vad roligt. Jalen, har du haft kul älskling? Ta bort. Åh, vad roligt ni har haft det. Va? Vi cykar på. Jag och min egen cykel och vi hade sin Jonas cykel. Och vi cyklade på en lilla gata. Ja, en liten gata. Ja. Då såg vi det. Ja. Då såg vi det. Och då växte det majs. Va? Såg vi några djur då? Nej. Jo, kossor. Såg ni kossor? Ja! Gottan har gömt. Har den rymt? Ja, det var en kossa som hade rymt. Den var på kyrkogården ju. Nej men va? Ja. Nej, men, och vad sa kossan? Sa den mu? Då såg vi lammet. Ja, då såg ni lammet också. Ja, då vill den till sin mamma ge bebisen. Ja. Om vi har tur att mina bebisar kom hem då. Och vad såg vi som flög i luften då? En fågel. En stor rovfågel. En jättetor fågel. Häftigt! Ska ni gå in och berätta allt för pappa också?
Kom. Vi har inte kommit någonstans idag. Vi såg till senast nu i frukosten. Vi har bara varit och handlat. Det började regna. Så att idag är det riktigt tråkigt väder. Hej. Japp. Så vi har inte gjort någonting faktiskt. Vi har faktiskt bara varit inne, vi har lekt. Jag och John åkte och handlade. Och sen bestämde jag plötsligt att vi skulle göra en Pinocchio-tårta. Så det har vi gjort nu. Och jag glömde vlogga allting nu. Men så nu, jag tänker att jag kan lägga ut receptet här också. Alltså varför är det kaos här hemma? Varför är det kaos? Vad säger du älskling? Du vill mata lammen och det ska vi gå och göra sen. Och Jalen vill också vara med, ja. Ja, nu ska vi lägga på jordgubbarna och sen ska vi ha lite eftermiddagsfika. För det är faktiskt eftermiddag redan. Klockan är 3 och vi ska göra klart tårtan och äta lite fika. Så ni ska få, herregud. Ja, John, kan du flytta mjölken så att det är den här? Ja. Oj, vad taggar den är. Vem vill ha tårta? Aqui. Aí? Vill Jalen ha tårta? Ja, absolut. Toppen. Kolla. Vad är det? Kolla. Aj, vi har en nyckelpiga på sig. Jättefin ju. God morgon och välkommen till en ny dag. Nu gick nyckelpigan över på mamma här. Oj. Där. Vet ni när man... Nej, men Jalen, försiktig, man får bara titta. När man får en nyckelpiga på sig ska man önska sig någonting. Ja. Hur kan du önska dig någonting, Ivy? Vad vill du önska dig, Ivy? Pippi. Hur som helst, välkommen till en ny dag. Vi hade jättefint väder igår. Eller hur, Jalen? Då hade vi typ 27 grader och sol. Men idag, det är sol, men det är lite blåsigt idag. Så idag tänkte vi, John är på simskola. John kan simma, men han håller på att lära sig kråla. Det är ju det. Och nu är John där och jag och Momo åkte ner här till stranden för att fånga lite maneter. Då får de ha dem i hinken och sen måste de släppa ut dem. Vilket är helt okej. Men risken är ibland bara att Jalen kramar sönder de här maneterna. Så att ja, det är en liten risk vi tar så att säga. Men välkommen till en ny dag. Bea är också här, vi har jobbat några dagar. Och Bea och min syrra är just nu där borta på den sidan av stranden och är på yoga. För det är yoga där varje fredag och onsdag tror jag. Så de är på yoga och vi fångar maneter. Det är lite skillnader i vardag så att säga. Men jag klagar inte, det här är mysigt. Fånga maneter gick inte för att det blåste för mycket idag. Så när vi väl gick ner till stranden, då kan jag säga att då såg man inga maneter för det var ju vågor. Så mamma och Ivy gick och kollade på alla som surfade på stranden mitt emot. Och väntar in då att Bea och min syrra åker hem, så åker de hem med henne. Jag och Jalen tog vagnen hem och promenerade. Och nu sitter vi och väntar på att John ska komma hem från simskolan. För att jag ska ha ett möte. Och vart kan man gå lättast med Jalen där han är 100% nöjd? Jo, in i en bil. Så här sitter vi i mamma och Lars gamla bil. Och han älskar att bara sitta och pilla på alla knappar. Ni ser ju, det här är liksom den bästa lekstugan på honom. Så här sitter jag bara allmänt nu och väntar på att John ska komma hem. Så att jag kan ta det här mötet jag ska ha. Och han lär väl komma hem om typ 10 minuter. När John kommer tillbaka ska jag bara ha mötet. Sen ska väl han ska näpa, barnen ska äta lunch. Och sen tänker jag att vi beger oss ut på lite loppingtur. Så det är vad som väntar i dagens vlogg.
sover så nu ska jag väcka henne så ska vi åka på loppis. Nu ska vi se vad hon gör här. Sover du? Nu ska vi åka. Kom nu upp och hoppa. Jag vet inte vad alla är. Så nu har jag sovit i 1,5 timme, vilket var väldigt, väldigt, väldigt skönt. Jag måste bli bättre på att ta den tiden. Det var faktiskt du som gjorde att jag tog den tiden idag. Viktigt. Väldigt viktigt. Viktigt att påminna dig. Man är duktig på att ge den till sin partner men sämre på att ta den själv. Man är duktig på att säga det till andra men det är svårt att ta sig den lyxen. Ja, exakt. Men nu är det jag, syrran, Bea och brorsan som är på väg till loppis. Vad är det vi är på jakt efter om jag får vara helt ärlig med? Inredning till dig. Ja, jag absolut. Jag kan för alla är lika taggade. Ja, din mamma vill ha ett par extra tallrikar av den serien. Om vi hittar den serien. Jag vill väldigt gärna ha saker till trädgården. Ja. Spaljer, solur kan jag tänka mig. Stora krukor. Ja, allt sånt. Ja, men då är det ju skönt att vi alla letar efter olika grejer. Ja. Erik, vad är du på jakt efter? Kanske ett luftgevär. Nej men vad fan! Kläder. Kläder finns inte. Kanske någon stor kavaj. Nej men, För Bea, 60 nej men nu tror Bea att hon är i Vi ska inte till klädesloppis. Nej, vänta lite, jag vill bara säga jag har hittat jättemånga second hand kläder uppe på mitt landställe. Ja, men Man kan hitta i källare. Lite så här unket. Ja men det här är inte källare, det här är laggårdar. Där det är mer möbler. Jag kan tänka mig en damashan. Porslin. En damashan till. Kan jag tänka mig. Vad är det där för språk? Nej, jag vet inte. Nej, inte jag heller. Pratar inte samma språk. Nej. Men nu åker vi. Hallå för alla er som också har frågat om min bror. Ja, han är singel. Herregud. Det var så många DM i förra vloggen som var så här: är din bror singel? Vart kan jag få tag i honom? Han är singel. Mer än så säger jag inte, men han är singel. Absolut. Jag har liksom 2 roliga nyheter. Det är att syrran är också singel. Så att det finns liksom 2 for 1. Vad sa du? Det är en sån här som Rudolf har i Sunes sommar. Ja. Sol i sinnet. Brun inne. Ja, just det. Bea, kolla vilken fin dockvagn, Bea. Var inte den jättefin? Den var faktiskt jättekul. Den var ju jättekul. Den här köper jag. Alltså jag blev helt kär i den här. Tyckte den var jättefin. Det blir absolut ett köp. Elin, jag har som sagt handlat nu. Gud, jag tycker den här var jättefin. Kolla vilken söt tekanna, Elin. Kolla. Visst var den jättefin? Gud, jag blev helt kär i den här. Jag önskar dock att det fanns matchande tekoppar. Oj, jättefin att ha hemma. Då åker vi vidare till nästa. Okej, shoppingglasögonen är på. Men gud, vilken gullig liten pall. Eller den här. Oj, den var fin. Alltså den här päronbiskuitglassen, otrolig vill jag säga. Hur otrolig, eller? Men också konstigt på något vis. Nej, va? Att Den det är var jättegod. glass i när det var... Erik, vad tycker du? Ja, min var jättegod. Men jag tog inte päronbiskuit. Nej, du tog den vanliga. Den här var otrolig, Bea. Alltså det är ett jättefint och bra loppis, men det här var ju inte ett loppis, det här var ju dyrt. Eller? Det var Dyr märkesbutik. Faktiskt. Har vi hittat någon
Ja, det är bin här. Jag har hittat en bigård som säljer egen honung. Och det behöver jag nu när jag har den här fina tekannan. Vilken låda. Jag har en låda. Burkarna nämligen. Vi ska slunga i helgen. Okej, ha det bra. Hejdå. Nej men gud, vilken liten burk. Men det finns här. Oj, den här var ju toppen. Den här köper jag. Nu en ny loppis. Loppisladan hette den här. Får vi se vad det är här. Vadå? En spargris. Nej men sluta, jag älskar. Åh. Men alltså, får man ju skaffa till ja just det finns ju inga kontanter. Vad lägger man i där då? Ja, men den måste jag ha. Nej, jag vill ha den. Gud, jag älskar att Elin ville ha min tekanna och jag vill ha den här. Det är så typiskt systrar som bara, nej, jag vill ha den. Men vad finns det här inne då? Vi hittar någon tröja. Ja, vi är uppe på klädshopping. Man bara, kronor. här hittar du säkert jättemycket. En Vet du jeansjacka vad? till dig, Här Bea. hade jag kunnat hitta en snygg vindjacka. Ja, som inte folk fattar är snygg. Exakt. Om man bara Det är gör de den bästa. Ja, men här inne var ju inte jättekul. så. Nej, fast klart du kan hitta grejer om du kollar. Är det så? Där är jag nog lite sämre på att faktiskt kolla då. Nej, men Elin hittade då spargrisen för 10 kronor. Och då blev Klara lite arg. Vad kostar din tekanna? Vad kostar din tekanna? Spargrisen. Vad ska du ha på spargrisen, Elin? Ja, men vad ska du ha på spargrisen? Du kanske vill sälja spargrisen till mig istället. Du kan tjäna Jag köper den för 300. 300. Jag betalade precis 10 kronor för den. Jag vill ha den. Får jag titta på den lite? Men får jag titta? Nej, alltså den skriker att den måste hem till mig. Jag tar den för 300 spänn. 300 spänn får du på en gång. Taget, eller? Har du ens? Alltså Klara, du är sjuk. Elin, taget för 300 kronor. Det kan jag inte bestämma för så snabbt. Jag tyckte ändå om den. Men vad så... Jag tyckte om den. Men 320 då? Ja, men 320. Men då måste du ha en sån här mynt så de kan lägga i det. Alltså, mina barn har massa sådana. Va? Men Elin, du kommer aldrig få det här budet någon gång igen. Så att det är 10 år för att Elin, 320 får du. Finns det ens 10 längre? Alltså hur gulligt. 320. Jag har typ inte Du sett får det längre. 320 spänn. Alltså det var ju en Jo, rolig... just Vänta, 320 kronor får du. Du har sagt det, men jag har inte... Nej, jag ökade nu 20 kronor. Ja, men det får nog... Men när kommer du bestämma dig? Ja, men 350 då. Du får den för 350. Eller jag får Jag den ska för gå in 350. här nu. Men fan, hon ska spela svår. Jag vill ha den. Alltså Elin hittar de fina grejerna. Jag hittar liksom det här. Det här är vad jag hittar. Du kikar ju inte. Ja, som sagt, som Elin precis sa, hade det varit post nu så hade den varit högvaluta B. Ja, absolut. Så vem vet vem som går hem med den största kutan. Ja, om jag hittade en fin vattenkanna, får jag köpa den här då? Men då kanske jag får den för 10 spänn. Nej, men nu har ju priset gått upp. Nu är den dyr. Vänta, jag måste också fundera. 350. Penningblad. Nej, den är helt perfekt. Jag måste ha den. Men du Håll den här packar slängen. bara ner den och så kommer inte märka. Ja. Du vet, man glömmer så. Tro mig, Elin kommer märka. Det är inte så att hon kommer åka hem och inte har märkt att jag har tagit grisen. Grisen, den är ju... Bea sa packa ner den, bara hon kommer inte märka det. Men jag vill verkligen ha Isak har den. bett om en sån Det här. har de aldrig gjort. Vadå inte? De Det ligger har ju de lösa. Alltså, Har de till bett skillnad om en från spargris? din- Ja, till skillnad Men från beställ den en online så swishar jag för den. där. Jag vill inte ha en sån. Men jag vill ha den där, Elin. Ja, du säger det, men jag faktiskt vet inte om den är till salu. Va? Vi får se faktiskt. Jag vill ha ett loppisfynd från Öland liksom. Ja, jag vet. Så Och det just där, att det var ett fynd också. vi kan ju byta tekannan mot den. Nej. Nej, men aldrig. Ja, Titta. där nu. Nej, men Bea. Nu händer det något med mig. Nej, jag byter inte tekannan. Det kan jag säga. Det gör jag inte. Ja, vi åker vidare. Fluffig matta. Den var ju gullig. Det var jättefint. Till ett barnrum. 10 spänn. Har ni spargrisar? Nej. Men lite upp till höger där så står Okej. Va? Ja, den var ju så. Var är spargrisarna? Och ljusgula tekoppar behöver jag nu. Ljusgula. Här har vi de ljusgula kopparna.
skittråkiga. Det var typ i färgen med den. Ja, exakt. Åh, äggkoppar. Cute. Faktiskt. Ja. Jag är så avundsjuk. Ja, vad är det? Nu ska du visa upp dina fynd. Nu har du hittat en jättefin matta också för 10 kronor. Och en spargris för 10 kronor. Ja. Roligt med loppis. Oj, vad led. Oj, den här var ju söt också. Vad har du nu hittat för fynd? Förrättat blom med äggkopp. Men det fanns bara en. Ja, vad är det finare? Oj, den här var ju jättegullig. Den var ju jättegullig, Bea. Till Ivy. Nej, du var inte lika sån. Det ser lite tight ut. Det ser lite ut som en small fit. Ja, en slim. Slim fit. Men den var ju jättesöt med de här knapparna och allt. Vad ska de ha för den här då? Eller den här var ju lite söt. Lite slim fit, men den här var ju också söt. Kolla. Alltså, nu har jag fått för mig att jag måste ha det här sättet. Presskaffe med 3 koppar. 100 kronor. Kan de inte... Alltså Bea, säg till mig, är det inte lite retro fult snyggt? Jag har helt tappat det nu, eller är det bara att jag vill göra... Det är spargrisen som sätter käppar i hjulet för mig. Eftersom jag inte hittar någon jävla spargris. Elin, det här tycker jag. Var inte det lite snyggt? Ja, kanske faktiskt. Vad tycker du, Bea? Ja, vi får fundera lite. Vad tycker du, Erik? Jag tycker inte. Varför? Det ser ut som att det är plastmetall. Det är plastmetall. Är det? Jaha, vadå, ser det ut som att jag ska på picknick hemma i köket typ, eller? Typ och har ett... Det är ju plast här, det är inte metall. Det här är sånt som kommer, du får en repa så blir den ju svarta. Plus att du kommer aldrig använda den när man pressar. Det sa jag också, Erik. Presso är ju kul ju. Jag gillar presso. Var inte det här jättekul, Bea? Är det spargrisen som liksom... Jag tror du bara ville fynda nu, va? Ja. Alltså jag ser att det här kan vara jättefint. För tänk ändå mitt kök som kanske är lite modernt. Och att man då liksom har lite så här retrokoppar. Jag tycker det känns jättefint. Ja, men inte det är jättefint. Eller ser det ut som en fritöskopp. Jag tycker att de här känns jättefina. Men gud, är jag helt ute och cyklar nu? Alltså har jag blivit liksom blind nu, eller? Jag kan faktiskt inte bestämma mig. Nej, du kan inte det. Nej. Vadå, du tycker de är fula, Bea? Ja, jag vet inte. Vad tycker du? Säg nu ärligt, tycker du de är fula, Bea? Då kan du få säga det. Det finns ju fina kaffekoppar. Du kommer ju aldrig använda... Du kommer aldrig använda den här. Och därför ska du gå liksom så här. Vi tar en liten brygg. Men jag är typ så här, idag ska vi... Nej. Tjena vloggen. Nej, okej, nej. Nej, det är lite fritöskopp. Ja. Det ska jag stoppa ner pommes eller är det kaffe? Jag tror Ja, men vi pausar lite med den då. Och så kollar vi vidare efter spargris. Okej, nu är vi hemma. Och nu saknas det bara att Elin ska motta budet på 350 kronor för spargrisen. Jag ska ha grisen, Bea. Ja, jag tror, ja. Det får vi avtala henne. Nej, Kolla, men här jag står ska de. ha den. Och barnen är hemma. Hej älsklingar! Ivy! Hej gullisar! Kolla vad jag... Ja, vad har du hittat? Hej Jalen och Ivy! Oj! De här. Hej Jalen Bus! De här, Du får en spruta. Vill du ha en spruta av mig? Vill du ha det? Oj. Här. Hej älskling! Får jag en kram? Kom. Hej små barnen. Får jag en kram av dig också älskling? Ja. Nej. Vad säger du va? Hej Ian! Bebisen har skadat sig. Har den skadat sig? Den här. Får jag en kram av dig då, Ivy Pivy? Den här kan. Ja, får jag en kram av bebisen? Vad mysigt. Och en kram av Ivy. En till puss. Va? Får jag ingen till puss? Oj, vad mysigt. Vet du, mamma ska ställa sig och göra en tårta nu. För att morbror Erik har ju fyllt år. Och ikväll ska vi fira honom. Så mamma tänkte göra en Pinocchio-tårta idag igen. Jag vill hjälpa dig att göra tårta. Ja, såklart. Du är ju ett proffs på det. Ja, nu. Okej, ska vi berätta vad vi ska laga nu då? Vi skippade Pinocchio-tårta. En sockertårta. Ja, en sockertårta eller sockerkaka. Och vilka är vi som ska laga idag då?
Ja. Och vad heter den här lillen då? Yay. Yay. Och nu ska vi alltså laga en sockerkaka. Det är ju våran specialitet, eller hur? Ja, och ni står och äter lite pasta under tiden också. Toppen. Men jag tänker att nu kör vi. Just det, nu var det här med smör och brödform. Vi har inte hittat en formen. Vi har ju bara hittat eran lilla form. För det är en sån här liten. Men sen ska vi även ha en stor form. Så vi går ut och ropa på mormor och fråga vad den är då. Jag kan läsa bilden jättestora på. Ja, kan du leta då? Ja. Men du kanske ska ropa på mormor då? Så. Nu ska vi då lägga i 1 deciliter mjölk i smöret. Ja. Bra. Kommer jag. Kan vara där. Så, nej, det är varmt älskling. Inte pilla. Nu är det 2 deciliter socker. Då får ni lägga i 1 deciliter var. De nej, gör vi det börjar här då. frivilligt och bakar med sina barn. Så. Där, bra. Då är det Jaylens tur. Jaylen, då får du lägga i den. Bra, så. Nu ska vi också ha ägg. Ska inte de få knäcka äggen? Absolut inte. Det är det enda jag har lärt mig. Nej, vi inte röra. Nej. Nu, nu ska vi ha 2 ägg. Var det gott där? Det kan jag, nej, vänta. Nej. Ja, absolut. Jag kan knäcka äggen. Så. Nu, ja så, där knäckte jag den. Ja, jag vet Jaylen. Jag vet. Gillar du inte kladd? Nej. Jaylen hatar kladd. Ja, då får vi ta ett härifrån nu. Får vi hoppas att inte mormor kommer in precis i den här stunden. Jag vet. Så hörni. Nej, inte. Vet du vad jag... Nej. Nu börjar vi vispa och så håller alla i vispen. Alla håller i vispen. Kasta tassarna. Du kan komma lite närmare Jaylen. Du kan komma lite... Ja. Du kan komma lite närmare. Ja, det är kul va? Här Jaylen. Ja. Vad är det som har kommit i smeten nu? Basilika eller någonting? Var det persikablad? Backa. Ja, nu är den borta, ja. Så. Då ska vi lägga i vaniljsocker och bakpulver. Det är gott. Så. Och nu den här. Så. Från kaka till nu fira brorsan. Så nu sätter vi igång grillen, tar lite fördrink och sen är det fullt fokus på brorsan som har fyllt år. Bea. Gud vad fina ni är. Va? Skål på er. Ja, grattis Erik Ja, tack på så din mycket. 40-årsdag. Ja, wow. Ser du inte 4-0 här? Fira nollan där. Det där, okej, de är kämpat. Väldigt bra ålder. Ja. Hipp! Hurra! Hurra, hurra, hurra! Skål! Skål! Erik? 40. Alltså, va? Som Det 60. ser ut som 60. Du börjar lova. Skål Erik! Skål! Skål Erik. Kolla, nu ska han ta en galopp. Ja, det blir en galopp. Men vet ni varför? Men jag har ju precis berättat hela historien om varför det heter galopp. Missar du det? Skål, skål, skål!
han leva. Ja, må han leva ut i 100 år. Ja, visst ska han leva. Ja, visst ska han leva. Visst ska han leva ut i 100 år. Ett fyrfaldigt leve för Erik. Han lever hipp hipp. Hurra, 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 hurra. Ba, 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 ba. Ja, ge den här till pappa Ryan. Ja, det är inte bra. God morgon, god morgon, god morgon till en ny dag. Och idag är det inte vilken dag som helst, utan idag är det faktiskt bröllop för vår kusin. Jag har inte hunnit blogga något nu på morgonen för att jag har haft fullt upp. Jag har haft 2 barn på mig, samtidigt försökt sminka mig, samtidigt försökt hitta en liten outfit som funkar med magen. Tyckte faktiskt att det här blev bra. Det här var en klänning från Twist and Tango och sen en väska från Zara. Det här blev faktiskt helt okej. Så det här känns jättemysigt. Vår kusin som sagt som ska gifta sig. Så nu är vigseln här nu om en halvtimme. Och sen är det då, bröllopet är i en lada precis nedanför oss. Så det är verkligen 50 meter från oss. Så det är väldigt smidigt. Men det här känns så mysigt. Alltså jag älskar att gå på bröllop. Alltså man blir så kär när man går på bröllop. Man får så mycket liksom inspiration. Och man får så mycket längtan efter att liksom, när man har det här framför oss. Vi har ju det här bästa framför oss. Att vi ska få gifta oss och fira det här med alla nära och kära. Så att ja, nej, men det här känns jättekul. Och farmor är också med. Farmor är ju faktiskt 97 år nu. Men hon är med, vilket också känns väldigt roligt. Så ja, nu ska vi gå och sen är det vigsel. Tjena pappa. Hej, hej, hej. Ska vi på bröllop idag då? Ja, fin. Ja, tack. Fin Tackar. klädd, Du är så pappa. jättefin. Ja, det är inte så ofta. Ja, då var vi först med hela bröllopet. För att pappa sa att vi skulle åka 3 timmar innan bröllopet började. Och här står vi nu, först av alla. Jajamän, jag är van. Så har ni alltid varit i familjen. Nej, Alla utom jag. Pappa är värst delen. Jag har inte varit som pappa. Mamma också. Och mamma är stressad. Nu kommer vi komma för sent. Familjen. Ja men vänta, det är inte så. Jag vill bara säga, jag är normal Elin i typ. Du pratar om typ när vi ska flyga. Ja, då vill jag gärna ha 2 timmar på Arlanda. Det vill du. Ja. Elin vill ha liksom en kvart typ. Hon vill bara att vi ska precis hinna lämna väskan. Men du tänker ju aldrig om något händer. Det händer ju aldrig något. Det gör aldrig det. Och dessutom om det händer någonting så är det någonting som ökar tiden med 10 minuter kanske. Nej men den då, tiden ja har men det jag. stressar mig faktiskt. Det stressar mig jättemycket. Men alltså jag brukar vara på flygplatsen 1,5 timme innan flyget går. Nej, du är gärna en timme. Men man har också redan checkat in väskorna innan. Har Allting man är väl redan inte? gjort innan. Så man ska bara göra den på baggage drop. Ja, jag blir jättestressad i alla fall. Men nu är vi som sagt 3 timmar tidiga. Nu är det bara 1 timme kvar tills det faktiskt börjar. Så Nej. ja, men vi går några varv här tills gästerna kommer och sen börjar vigseln. Nu börjar det. Nu ringer det ju. Börjar filmen. Och älska henne i nöd och lust. Ja. Bra. Och älska honom i nöd och lust. Så, nu är jag hemma från bröllop. Klockan är mycket, jag var ändå kvar ganska sent. Men det var ett otroligt bröllop. Så mysigt, så fint uppstyrt. Det var ju en lada här borta så det var så här jättemysigt. Och nu sitter jag här med Beatrice. Vi kollar matchen som är mellan England och Norge. Vilka tror vi vinner? Jag hoppas fan Norge. Alltså, Haaland kan Ja, jag hoppas fan Norge alltså. Det har varit så jävla fett. Ja. Så jag säger faktiskt tack för mig och den första Ölandsvloggen. Jag hoppas ni uppskattat nu några dagars vlogg. Vi hörs om några dagar igen. Hej då!